Tycker du inte du har druckit tillräckligt nu? Blanda inte i sånt du inte förstår. Jag förstår visst. Nej, det gör du inte. Du är ledsen för att Donna gift sig idag. Eftersom att du vill gifta dig med henne. Men hon ska gifta sig med Milhouse Dixon. Som har en massa pengar, en gård, ett företag, en vagn och en massa hästar. Och du har i princip ingenting. Och det får dig att känna dig värdelös. Och du försöker hitta svar på vad du kan göra åt det i whiskyn. Men om sanningen ska fram finns det inget du kan göra. Det gör det visst. Morfar, John är på väg till bröllopet. Ja, Han gick från salonen. ja, hade han... Ja, mycket. Ja, jag får väl göra någonting åt det här då. Du stannar här. Idag ska vi fira en dröm. En dröm som ni närt, tröstat och uppfostrat till en mogen verklighet. Bra jobbat. För en sak ska man veta om drömmar. De vill inte bli verklighet. De vill vara kvar i sin skimrande icke-existens. För drömmen vet att när den blir sann tappar den lite av sin glans. Man måste locka sin dröm. Mata den, dra i den och putta den framåt mot verklighet. För den stretar alltid emot. Som en tjurig gris. Så återigen, bra jobbat. Och på tal om tjuriga grisar. Gå ut med ungen. Inget gråtande här inne. Ja, men hon där borta gråter ju också. Ja, men hon skriker ju inte så klockorna skallrar. Det är ju bara ett barn. Det var väl själva, fattar du inte, att detta är en trevlig stund. Kanske det trevligaste de här två pappluvorna kommer uppleva under sina liv. Så kommer du med din störiga snorvalp och sabbar allt. Gå! Så vi kan komma vidare i trevligheten. Så, då kanske vi kan återgå. Donna! Donna! Vad är det med folk? Det var ju vi. Det var ju vi. Ställ inte till det för dig själv nu, Johnny. Du vill inte det här. Säg att du inte vill det här. Snälla Johnny, när ska du förstå? Du kan inte fortsätta älska mig för det finns ingenting att hoppas på. Det gör det. Det gör det. Längst där inne i ditt hjärta. Vem finns där, Donna? Ja, inte är det du i alla fall. Nej, just det. För där finns jag, eller hur, lilla sockertoppen? Förbannade människa. Vad är det du inte förstår? Hon älskar honom. Han älskar henne. Ingen älskar dig. Det är 3 faktum. Faktum som gör ont. Riktigt korsfästande ont.
Men tror du att du kan ändra på något av de faktumen genom att börja skjuta? Vad har du där inne? Va? En lerklump. Tänk först, agera sen. Hör du det, ditt ovälkomna avskum? Ut ur mitt hus! Så, nu ska vi fortsätta ha trevligt. Donna! Donna! Dags att gå hem och sova, Johnny! Donna! Gå hem! Jag är inte färdig här än. Du var färdig när du kom. Johnny, jag tror du har lämnat ditt förstånd på salonen. Jag ska in i den här kyrkan. Och om jag står emellan? Då är vi en färre gamling här i världen. Jag är inte äldre än vad du är drucken. Gå hem, Johnny. Bort, Felicia! Gå hem. Hör du inte vad jag säger? Ah! Har vi inte skjutit tillräckligt för idag? Eller tycker att vi ska skjuta lite till? Hur gick det, Sheriff Thompson? Kulan gick rakt igenom. Det är bara att sy ihop det hela. Kan ni hålla ner ljudnivån här ute? Vi försöker faktiskt genomföra ett bröllop. Lou, Donna. Lou, Donna. Lou. Donna Star. Vad är du här? Jag hörde att du skulle gifta dig. Hallå, känner ni varann? Jag trodde aldrig du skulle fråga. Nej. Inte jag heller. Färdig. Ja visst faktiskt. Du arbetar snabbt. Vad drömmer du om, Lou? Vad jag drömmer om? Koppa. Ja... Jag drömmer om att få sjunga. Att få sjunga för kejsarinnan av Österrike-Ungern. Älskar du mig? Ja. Hur mycket älskar du mig? Mer än mitt liv. Vad är det? Förlåt. Mer än mitt liv. Men det är bara för mycket. Nej, jag måste gå. Hej då! Hej då! Känner ni varann? Ja. Det kan man väl säga. Ja. Man kan väl det. Ja. Ska vi gifta oss eller? Va? Gifta oss.
Ja. Tack för hjälpen, där är lugnt. Det var ett rent nöje. Hörni, förlåt mig, det var inte meningen. Inte meningen. Nej, jag bara slant. Hörni, släpp ut mig härifrån. Domare Stark kommer om några dagar och dömer dig. Kan vara glad att du bara träffade mig i benet. Men jag har ju ett liv att leva. Skulle du ha tänkt på innan du började skicka kulor runt om dig. Ja, om det inte var något mer så går jag på bröllopsföreställningen nu. Ja, jag ska hålla öga på fehunden. En mans förstånd är ju trots allt mer värt än en kvinnas. Eftersom det är så fantastiskt ovanligt. 7 år sedan Förde våra föräldrar fram på denna kontinent en ny nation. Skapad i frihet och dedikerad till tanken att alla människor är skapade med samma värde och med samma möjlighet att följa sina drömmar. Abraham Lincoln! Nu har du satt din sista potatis! Nämen! John Wilkes Booth! Vad i all sin dar gör du här? Jag tänker mörda dig i söderns namn! Och varför i all sin dar då? Därför vi står för den totala friheten. Friheten att leva som den vill. Friheten att söka sina drömmar. Friheten att förakta, förtrycka och förslava ett folk på grund av dess bruna hud. Ja, det där sista, det tåls ju att diskutera. Det är slutpratat! Abraham Pinto! Va? Donna? Donna! Är du skadad? Donna, har vi läkare här? Donna! Donna! Är du läkare? Donna, jag har en vagn! Skynda in! Ingen fara! Ingen fara! Akta ifrån vagnen! Akta ifrån vagnen! Kör! Akta ifrån hjulet! Älskling, hur går det? Hur går det? Hur går det? Bravo! Ja, lägg henne på bordet. Hammare och spik var det, ja. Nej, vänta, hammare och spik? Nej, nu står jag ju här och yrar. Sågen menar jag, sågen. Vad har jag gjort av sågen? Sågen? Ja, det blir ingen kista gjord om inte plankorna kapas. Är du verkligen läkare? Nej, jag är kistmakare. Vad gör vi här då? Han är jättebra på att ta upp stickor. Stickor? Jaså, det var läkare jag skulle vara nu. Nej, men då har jag ju fel mössa på mig. Det finns inte tid för det. Du har en människa att laga. Nej, men herregud, hon blöder ju. Ja, nej, det här måste jag ordna. Ut med allihopa. Ja, ut. Ja, ut. Jag måste ha arbetsro. Ja, det här är ett svårt fall. Jag måste ha ett arbetsro här. Så där, ja. Men hur gick det här till? Nej. Ut. Ut. Ja, ut. Vad har jag gjort av stämjärnet nu? Jaha, här. Så där, ja, nu kan vi börja. En sån här olycka, det ska inte kunna hända. I alla fall inte mig. Men var det inte Donna som blev skjuten? Ja, men vem är det som lider? Jo, det är jag.
Det är jag och som det knögglas och bankar här inne. Åh, aj, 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 aj. Och när jag lider, vet ni vad det är för tankar som snurrar i denna stackars arma skalle då? Kan det vara att du känner dig maktlös mot livets märkliga vändningar? Nej, inte alls. Nej, denna arma skalle, den tänker på skadestånd. Just det. Ja, för om jag lider, då beror det på att någon har gjort något fel. Och om någon har gjort något fel, då är denne någon skyldig mig en väldig massa pengar. Denne någon är Paul Hoffmeister! Du sköt min fru! Jag lovar vid min mors vårtor. Jag laddade med lösa skott. Och ändå blev hon skjuten. Det måste ju vara någon annan som laddade. Hedda, du såg ju när jag laddade. Ja, du laddade med lösa skott när och så. Vill du kanske ladda en gång till? Ja, men då kan ju lika gärna du ha laddat den. Va? Ja, jag var ju på scen. Ja, med mig! Ja, just det. Vad är det ni sitter och säger? Var det ingen olycka? Var det mordförsök? Mordförsök! Åh herregud, det är ju ett mycket högre skadestånd. Men vem? Vad tror du, Danilo? Jag tror att man inte ska dra förhastade slutsatser. Ja, kulan är ute. Ja! Men det ser inte bra ut. Va? När hon vill skriva ett testamente. Ett testamente? Ja. Ett testamente? Men det är ju sånt som man skriver när man inte tänker klara sig. Ja, det är högst beklagligt. Nej! Åh! Donna! Du får inte dö! Donna! Alla era klänningar till Miss Hedda Hunt. Något annat? Ja. Alla mina andra tillgångar vill jag donera till ålderdomshemmet i Lonely Creek. Ålderdomshemmet i Lonely Creek. Ska du verkligen ge bort allting bara så där? Ja. Du vet ju bäst själv vad du vill, min älskade Ros. Åh, Bubba. Jag är så ledsen att det inte blivit som vi drömt. Säg inte så. Du kommer klara det, älskling. Det kommer gå bra. Nej, Milhouse. Jag kommer inte det. Lou? Lou? Jag vet att det här måste vara fruktansvärt för dig. Men det positiva är att du har stans bästa utbud på kistor där. Du sjunger så vackert. Förbannade, korkade människor. Igår hade vi väldigt trevligt. Eller hur?
En fröjdefull dag. Alla skrattade och alla log. Och hur länge fick vi ha det så? Hur länge innan någon jäkla pappluva kom och sabbade för alla? Nu vill jag att vem det än var kommer fram och ger upp. Ingen. Nej. En feg rackare förstås. Men jag svär att om inte Danny Lou lyckas lista ut vem av er det var, så kommer jag personligen att be den allsmäktige märka ut er med ett jäkla blixtnedslag i pannan. Förbannade, korkade människor. Att ni inte lär er. Ja, från aska till aska och allt det där också. Sänk ner kistan. O du fagra mö. En sån orätt som drabbat dig. Men jag lovar dig. Någon ska få betala dyrt. Väldigt, väldigt dyrt. Du kommer att hitta den som är skyldig till det här? Ja, det kommer jag. Vet du vem det är? Nej, det vet jag inte. Vem tror du att det är? Just nu tror jag att det är du. Va? Jag? Men varför då? Du vill ha ett skadestånd mer än du vill ha tillbaka Donna. Det var det fräckaste! Att du bara vågar! Jag utmanar dig på ett... På en duell? Nej. På... Poker. Ser jag fram emot. Det är roligt att spela kort. Mr Dixon? Mr Luke? Domare Stark kommer hit med anledning av rättegången mot Johnny. Det vore bra om vi kunde låta henne titta igenom testamentet. Jag skulle uppskatta om ni också kunde vara där, Mr Luke. Jag misstänker att det kan bli bråk. Eller jag förväntar mig nästan det. Jag kommer. Utmärkt. Mina herrar. Då börjar vi! Vill er snåd börja med brottsmålet eller med testamentet? Johnny Ponny Anderssoni. Heter du verkligen så? Mamma tyckte det var roligt. Alltså? Ja, lite kul kanske. Ja. Johnny Ponny Anderssoni. För försök till mord av tjänsteman döms du till 7 års fängelsearbete. Nästa! Men jag har inte fått försvara mig. Vill du ha 10? Ja. Milhouse Dixon. För dagen av bröllopet hade du tillgångar som uppgick till $6 miljoner, inte sant? Ja, minst. Ja, det har gått rätt bra för en annan. Donna ägde vid detta tillfälle $50, inte sant? Det stämmer nog bra, ja. När ni gifte er blev dessa tillgångar gemensamma. Att dela i nöd och lust, ja. Undantaget sina scenkläder som hon givit till sina kollegor har hon testamenterat alla sina tillgångar till ålderdomshemmet i Lonely Creek. En generös människa trots att hon inte hade mycket. Vänligen skriv en check till ålderdomshemmet på $3,025,000. Va? När ni gifte er blev hälften av dina pengar hennes. Hon valde att ge bort dessa till ålderdomshemmet i Lonely Creek. Nej, men det är ju mina pengar.
Det var dina, sen var det Donnas och nu är det ålderdomshemmets. Det här är ju skandal! Nej, det är lagen. Jag har just förlorat min fru! Ska jag förlora hela min förmögenhet också? Nej, halva. Halva? Det är ju allt jag har! Ska du ta halva min kropp också? Va? Vill du ha överhalvan eller underhalvan eller höger eller vänster sida? Eller... Aldrig i livet att jag betalar! Aldrig i livet! Aldrig i... För till protokollet att Milhouse Dixon gjort sig skyldig till domstolstrots. Danny Lou, fånga in honom. Jävlar det! Jaha, finns det något kaffe? Giddy up! Försmädligt. Det där var väl väldigt onödigt, hörru. Hallå? En ursäkt hade varit schysst. Hej! Stanna, Steven! Hej! That sweet champagne, I'd rather drink beer all night. Jag blir så härifrån! Härifrån! Nu Tina! Stämmer bra det. Förlåt, jag såg inte att det var du. Det är ingen fara. Men jag har lite bråttom. Ja! Min dam. Kanske stöter ihop någon mer gång. Du kommer med mig. Skriv nu. Mina pengar. Mina pengar! Det är Donnas sista önskan. Och den ska hedras. Hon hade aldrig velat det här, att jag ska bli ruinerad. Det kan inte vara det hon ville. Lag är lag. Skriv nu! Nej, jag vägrar, jag kan inte. Du har ett val. Skriva under checken eller checka ut. Duktig pojke. Det var väl inte så farligt? Danny Lou, tar du checken till ålderdomshemmet i Lonely Creek? Du, jag har ett mord att lösa. Du, det får du göra sen. Men... Det är en check på $3,025,000. Ja. Mr. Maggot, vill du ta checken till Lonely Creek? Aldrig i livet. Jag är kraftigt allergisk mot väldigt värdefulla checkar. Jag skulle inte överleva. Sheriff Thompson? Jag har just blivit skjuten i benet. Ja, okej. Jag tar den. Ett tips. Ju färre som vet om den transporten, desto bättre. Har ni förstått? Ja då. Klart som korvspad. Som korvspad. Okej, så vad ska ni göra? Sno checken av Danny Lou. Och sen ger vi den till dig så snabbt vi kan. Så snabbt vi kan. Och om ni måste? Då råkar Danny Lou ut för en liten olycka. Det är en olyckshändelse. Och så tar vi pengarna själva. Ja. Va? Nej. Ja, nej. Ingen olycka, ingen olycka. Vi skjuter honom på dagen.
Och så tar vi pengarna själva. Nej! Ni tar inte pengarna själva. Nähä. Då är jag med. Förlåt. Det är okej. Får vi skjuta honom då? Ja, om ni måste. Måste vi det? Måste vi? Det vet ni väl inte nu? Det vet vi inte nu. Det vet vi väl inte. Inte det. Har ni förstått nu? Ja. Det är klart som korvspad. Som korvspad. Vi kommer ingen vart om du tar detta seriöst. Förlåt. Det är okej, vi fortsätter. Vad var det natten till den 4? Fika med den lärde. Den 3? Fika med den vrede. Den 2? Med Sandra. Den 1? Då släckte jag min törsta! Morfar, alltså vi kommer ingen vart från... Säg till honom! Han hade ingenting med den där olyckan att göra. Hur är du säker på det? Han satt i finkan här hela kvällen, för det vet jag. För jag satt här också. Var ska du någonstans? Jag letar ledtrådar. Var inte ute för länge bara. Nej då. Thomson, vill du inte veta vad jag gjorde dag nummer 8? Då sket jag i min potta! Hejsan på er! Så där ja, Dolly. Jag ska bara slänga upp den 3:e banditen. Sen får du springa tillbaks till High Chaparral. Nej, vänta. Dolly! Jag ska slänga upp den 3:e banditen också. Kom tillbaka. Vad blir det för mat? Kåldolmar. Ah, vad gott. Anna, sluta! Goddag. Är det här ålderdomshemmet till Lonely Creek? Du menar den gudsförgätna skithålan? Ja. Så bra. Jag har en check här. Den är testamenterad av Donna Starr. Testamenterad? Har hon... Inget skjutande vid matbordet! Förlåt. Det var väldigt tråkigt det här med Donna. Hon jobbade ju här för. Förmodligen därför hon ville att ni skulle ha den.
Den här kan vi inte ha här. Min uppgift har varit att lämna över den till er. Men så här mycket pengar. Kan jag gå och kissa? Ja, visst. Det är du som är Danny Lou, va? Hon pratade om dig ibland. Alltså? Vet du, jag vet vad hon ville med de här pengarna. Hon pratade alltid om att vi borde skottsäkra och ljudisolera huset här. Inget skjutande när du kissar! Skulle du vilja ta den här checken till New York och hämta ut pengarna och lägga dem på ett arbetslag som kommer hit och bygger? Hade hon velat det? Jag har en mördare att fånga först. Men jag kan komma tillbaka. Har vi någonstans där vi kan förvara checken så länge? Enda säkra stället för porslinet är. De skjuter bara med lösa skott, men olyckor händer ändå. Så det är säkert här. Bara jag som kan koden. Numera. Jag borde väl be mig tillbaka in till staden. Vill du inte sova över här i natt då? Det kommer en postleverans imorgon och du kan ju följa med den in till stan. Ja, det låter trevligt. Godnatt, ni historiens prinsar, ni vilda västerns drottningar. Förlåt. Ska du gå på Mr Johnsons begravning? Va? Nej, han kommer ju inte på min. Jo, jag har en till historia. Det var nämligen så här. Det var någon som hade gömt sin kista. Felicia! Vad gör du här? Letar ledtrådar. Gör du? Ja, det gör vi också. Jaså? Vad gjorde ni natten till den 8:e? Vi var ju här, ja, på scen. Exakt. Och det var då. Det var då jag sköt min allra bästaste vän. Det var ju dumt av dig. Varför gjorde du det? Därför att någon hade laddat med skarpa skott i revolvern. Så det var inte du då, eller? Nej, det var det inte. Men vi har en idé. Ja, just det. Om vem det kan vara. Vem? Mr Corpse. Åh nej! Inget skjutande före frukost! Vad står på? Ja, checken är borta. Nej då. Jag skulle duka för frukost och nu är den inte här. Det var värst. Ja, jag har inte tagit den. Den här färgen känner jag igen. Tjuven är förmodligen snabbare än kvickt på väg till New York för att hämta ut pengarna. Lyckligtvis är telegrafen ännu snabbare. Vilken tid skulle diligensen komma till High Chaparral? Ja, den är nog här när som helst. Bra. Var har jag sett det här tyget? Döden står och väntar. Ett timglas sand rinner ut. Han sträcker fram sin hand.
När ditt liv nu snart är slut. Livets blom. Jaså, det är dags att komma nu. Vad har du varit hela natten? Ute och tänkt. Du och ditt förbenade tänkande. Att du inte kan vara vaken på dagen som alla andra är. Du fattar ingenting. Du är bara gammal. Du fattar ingenting. Barn. Donna begravdes i Mr. Korps finaste kista. En riktig dyrgrip som knappast någon hade råd med. Och vad gör man när man har någonting riktigt dyrt att sälja? Skapar ett behov hos stadens köpstarkaste man. Precis. Bara Millers Dixon skulle ha råd med en sån kista. Och för det fick Donna sätta livet till. För en kista! Har ni några bevis? Nej, inte än. Kolla, där är hon, Amanda. Hans dotter. Hon är också skum. Ja. Men vad är det hon gräver ner? Vad gjorde ni med spadarna förresten? Vi? Vi grävde. Vadå grävde? En tunnel. Dike. Det börjar som en tunnel. Ja, och så trillade den ihop och så blev det liksom ett dike. Varför skulle ni gräva en tunnel? Vår diligens går strax. Ja, just det, vi måste tyvärr kila nu. Men håll ögonen på korpsarna, de är skumma är de. Så ja, det här blir nog bra. Goddagens. Ja? Ja. Jag skulle vilja skicka ett meddelande till New York. Det går inte. Går det inte? Nej, det går inte. Varför går inte det? För att linan är av. Kan du inte laga linan då? Jag försöker. Hur lång tid tror du att det kommer ta? Jag vet inte, det är omöjligt. Kanske en dag, kanske en månad. En månad? Ja. Då kan man ju ta tåget fram och tillbaka till New York. Ha? Flera gånger. Ja, det stämmer. Vad är problemet då? Linan är av. Kanske lösningen är att man sätter ihop linan. Ja, precis. Varför gör du inte det då? Va? Illa bums! Jag har ett mycket viktigt meddelande att skicka. I natt så fick en buffel ett myggbett. Jaha. Denna buffel, den befinner sig någonstans här. På den här världsdelen, denna kontinent. Och här så går det en ledning. Denna ledning den hålls upp av 955 557 stolpar. Men om du kanske skulle kunna rida ut här och berätta för mig vilken av dessa 955 557 stolparna som den här buffeln har gnuggat ner. Ja, då skulle jag bli väldigt tacksam. För då kan jag laga linan och du kan skicka ditt lilla meddelande. Försmädligt.
koffert. Ursäkta, vad gräver du ner framför ert hus? Mat. Mat? Ja, mat till maskarna. De är hungriga så här års. Var någonting mer du undrar? Vad gjorde du natten då Donna sköts? Nu lovar jag att du inte säger till någon. Jag var på biblioteket. Har du något vittne för detta? Ja, men du får inte säga till någon. Jag var där med bibliotekarien. Och vi läste hela natten, vi läste högt för varandra. Fanny Hilde var... Ja. Du kan gå nu, jag är färdig med dig. Men du säger inte något till någon. Goddagens. Rätta mig om jag har fel, men är inte du telegrafören? Jo. Skulle inte du laga linan? Jo. Jag förstår. När går nästa tåg till New York? Om 2 dagar. Skulle du kunna arrangera så att tåget hoppar över den här stationen? Va? Jag har anledning att misstänka att en mycket skum och elak person kommer ta tåget till New York härifrån. Och om ni kunde ordna så att tåget bara svischar förbi, så skulle ni underlätta mitt arbete väldigt mycket. Ditt arbete? Mitt arbete då? Har du tänkt på mig? Har du någon aning om hur många klagomål jag skulle behöva behandla? Hur många extra biljetter jag behöver skriva om? Hur många förbannade ersättningspondus jag behöver beställa? Aldrig i livet! Nej! Kommer icke på fråga över min döda kropp. Nej! Försmädligt. Hon har sett. Inte bra. Goddagens, Delelo. Goddagens. Får man intressera här utav en kista? Nej. Prima material. Inte den. Men den här. Den här kanske skulle kunna intressera här. Har du sett min häst? Nej. Behöver den också en kista?
Okej, då går vi då. Jag hoppas verkligen du har rätt. Jag har alltid rätt. Vad ska vi göra med henne? Ja, man kan ju inte ose det man en gång har sett. Nej, ska vi... Alltså göra oss av med henne? Nej, det kan vi ju inte göra. Kan vi verkligen inte det? Nej, vi kan väl inte det. Men om hon pratar då kommer hon ju sabba allt. Vi sätter henne på en båt till Kina. Men då snackar hon ju på båten. Inte om vi skickar henne i en låda. Ja, fast jag tänker inte sätta ett barn i en låda. Då får vi ta med henne i så fall. Nu när Danilo är i närheten. Ska vi göra om planen? Han kommer förstöra allt. Ja, fast vi kan inte prata om det här. Även små grytor har öron. Vem snor ett lik? Aha. Aha. Fiffigt. Vadå? Ja, luften tar ju slut snabbt i en kista. Om man skulle få för sig att vilja andas där. Varför skulle man vilja det? Om man vill låtsas vara död. Hur kommer man upp då? Ja, det är inte så lätt. Jag tror man behöver hjälp av någon utifrån. Som gräver upp en. Men vi såg ju. Hon var ju död. Hur kan hon leva då? Det är en mycket bra fråga. Och jag tror jag vet vem vi ska fråga. Nej. Det är döden du så fruktar, så rid ut nu bleka ryttare och svinga med din stav. Ge mig död och ge mig lik att fylla min tomma grav. Är det någon som vill tjäna lite pengar? Det gäller en massa pengar! Vad ska vi göra då? Vad ska vi göra? Jo!
Hejsan på er. Som medborgare i denna staden utövar jag nu min rätt att utföra ett envarsgripande av dig, Danny Lou. Alltså? Vilket brott har jag begått? Mord! På Donna Starr må hon vila i frid. Jaha. Men då ska du veta att hon inte är död. Av alla idiotiska påhitt du kunde dra till med så hittar du på att hon lever. Ja. Du har inte tänkt på att vi såg henne på salonen, att vi såg henne hos Mr. Corpse. Vi såg henne till och med i kistan. Ja, men om ni lyssnar på mig ett litet ögonblick så kommer ni inse att jag har rätt. Så därför kan jag omöjligt vara skyldig. Vi kände alla till era lilla romans. Säg som det är. Du tålde inte att se henne med en annan. Någon som är snyggare än vad du är. Och eftersom att du är en hemsk människa så tog du henne ifrån mig. Du var där på salonen. En man som är så listig som du är kan lätt ladda om en revolver utan att någon ser det. Vad har du att säga till ditt försvar? Jo, att hon ju inte... Jag ångrar mig. Jag vill inte höra. Men hon är ju inte död! Danny Lou, du ska hängas tills du dör ihjäl av det. Så det sa. Vi får väl se. Mr. Corpse, så bra! Precis det han ville prata med. Danny Lou, jag kommer finnas här utanför. För nu ska det förberedas en hängning, haha! Mr. Corpse. Ja, du vill ha en kista kan jag tänka. Jag tog med en broschyr här. Mr. Corpse, Donna Starr lever. Ja, det är klart hon gör det. Aha! Det var lite dumt. Min fråga till dig är hur? Nej, jag vet ingenting om det här. Om Donna Starr lever så måste du känna till vad sägs om den här? Den är gjord av polkagris. Någonting hände när ni var där inne hos dig. Kanske en rund? Då får du plats med din lilla hund. Mr. Corpse! Ja, okej. Jag ska berätta allt jag vet. Om du köper den här. Den som är skär. Ja, visst. Ja, de rosa är lite svåra att sälja nämligen. Ja, den blir jättebra. Ja, jag tycker den är ganska fin faktiskt. Berätta nu bara. Okej. Donna laddade revolvern själv. Paul Hoffmeister är en väldigt bra skytt. Och han siktade noga på Donna. Skottet skapade bara sidan av henne. Sen fick vi måla henne så att hon såg sjukare ut än hon egentligen var. Donna Starr. Hon är en väldigt duktig skådespelare. Men för att hon skulle kunna ligga stilla så var vi tvungna att ge henne ett sömnpiller. Tack, Mr. Corpse. Du har klargjort mycket. Men varför gick du med på det här? Kosingen förstås. Jag har en dotter som drömmer om att bli biolog. Och universitet, de är inte billiga de. Och vad skulle jag göra? Hon älskar ju de små maskarna. Hon går ju och matar dem varje dag. Vill du ha den skära? Jaha, nu du Danny Lou ska rättvisa skipas. Ja, vi får väl se om det... Kan jag få några sista ord? Den Lou, jag har sett Donna. Ja,
Det förvånar mig inte. Nej, hon ljuger bara. Det är för att rädda Danny Lou, men den lätta, den går inte vi på, eller hur? Nej. Ni kan inte hänga han om han är oskyldig. Ja, men nu är han ju inte oskyldig, så då går det ju bra, eller hur? Ja. Just det. Jag skulle faktiskt hemskt gärna vilja be om att få säga några sista ord. Nej, du. Jo, men här brukar man ju få. Ja, okej. Gör det då. Tack. Ja, då skulle jag vilja be att få recitera en liten dikt. Och den heter Det långa pladdret för att hinna få hjälp. Ja, låt höra dikten då. Ja, den börjar så här. I begynnelsen fanns det 38 gudinnor. De hette Beatrice, Astrid, Jörgen. Ja, egentligen hette hon Jeanette. Men hon tyckte mycket om när man kallade henne för Jörgen. Sen fanns en Loredana. Och vad håller ni på med här då? Nej, det är ingenting att bry sig om. Vi håller bara på att avrätta en brottsling. Inte i min stad! Nej. Jag som trodde att sheriffen skulle vara intresserad av att skipa rättvisa. Men här har vi en kriminell brottsling och då ska han enligt lagen straffas för sådana saker som, ja. Nej, det där var väl onödigt. Era pissråttor! Fattar ni inte effekterna av en hängning? Ett dödsstraff! Förstår ni inte att det ni gör är mycket värre än att ha ihjäl någon? Vadå? Ni sänker värdet på liv! Och det är den värsta synd man kan begå! Står det verkligen så i Bibeln? Jag skiter i om det står i Bibeln! Det är sunt förnuft. För varje liv ni tar sänker ni värdet på liv. Och vad leder det till? Fler mord och fler dödsstraff. Förbannade pappluvor. Förbannade pantade pappluvor. Jag hade gärna slagit ihjäl er allihop. Men jag gör inte det. För det är fel! Men om man är skyldig, ja men då kan vi väl hänga honom. Han är inte skyldig. Jag kan intyga att kistan är tom. Men om man inte är skyldig, men vem ska vi då hänga? Ja! Varför lyssnar de inte? Men om han Danilo inte är skyldig, ja, vem ska vi då hänga? För stöld av 3 miljoner 25 dollar ska vi gripa Paul Hoffmeister, Hedda Hunt och Donna Starr.
Hejsan på er! Aha! Nej, men inte en till! Finns det hjärterum, finns det stjärterum. Ja, men nu finns här inget hjärta. I hjärtat finns det alltid plats för en till. Inte av någon snarkarfis. Snacka för dig själv, din puttskalle. Var kan jag hitta Donna Star? Och varför skulle vi berätta det? Ja, vad sägs om 1 år mindre i fängelset? Hon tog tåget till New York. Jag sa det först. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Kan ni hålla klaffen så man kan sova lite? Jag blir tyst om du slår igen brödtuggen. Vi sätter oss där. Du droppar på golvet, Danny. Jag vet det, Felicia. Jag vet det. Tänker du inte torka upp det, eller? Jo, det ska jag göra. Men först ska jag byta kläder. Det kommer komma. Ursäkta mig. Skulle vi kunna hålla tåget här en stund medan jag går igenom alla resenärerna? Försmädligt. Goddagens, jag är här för posten. Hejsan på er. Vi tänkte väl inte råna det här tåget? Nej. Så bra. Jag letar efter Donna Star. Har ni sett henne? Nej. Hon kanske inte åkte med det här tåget. Jag har ju letat överallt. Aha! Lou. Donna. Det här blev lite konstigt. Jo. Jag skulle vilja ha checken som du stal från ålderdomshemmet. Hur vet att det var jag? Du hade jobbat där och kunde koden till kassaskåpet. Det kunde väl lika gärna varit Betsy. Jag hittade den här i kassaskåpet. Den här kommer från kistan som du begravdes i efter ditt, Paul Hoffmeister och Hedda Hans begåvade skådespel. Samma kista som du sen blev uppgrävd ur av dina kumpaner. Och biten måste ha följt med dig från kistan hela vägen till kassaskåpet. Checken. Är du arg på mig? Besviken. Och ja, varför? För att vi behövde pengarna.
Vet du hur många emigranter som kommer till New York varje dag? Tusentals. Och vet du hur många som är barn? Och de här stackars små barnen, vet du vad de har varit med om i sitt liv? Vi tänkte starta en teater, Blue. En teater som kunde ge dem lite hopp. Förstår du det? Pengarna gör väl mer nytta där än på Millhouse konto där de bara växer med ränta. Samtidigt som barnen gråter. Jo, kanske. Men i en värld där folk bara tar saker från varandra till höger och vänster. Vad har vi då att ge dem? Du måste låta mig gå, Blue. Det går inte. Jo, det går visst. Och vet du varför? För att du älskar mig. Kanske. Jag kommer springa nu, Blue. Och då måste jag skjuta dig. Nej, det måste du inte. Du måste inte det. För du älskar mig fortfarande. Du älskar mig mer än du älskar lag och ordning. Jag vill vara där du är, Donna. Det är bra. Nej, det är bra. Här, gapa. Jag tycker att du ska ha ett sånt där. Tycker du? Ja. Trivs ni? Ja, jag ville bara säga att det är fel att bryta mot lagen. Red du hela vägen hit för att berätta det? Ja. Och att jag hörde om er lilla plan. Även om det är fel att bryta mot lagen så var det ju för ett gott syfte. Vikten av barnteater är underskattad. Vad pratar du om? En teater för nyanlända barn i New York. Fint. Har Donna berättat detta för dig? Ja. Ja, jag var henne i hälarna men hon lyckades komma undan. Barnteater? Ja. Alltså teater för barn? Ja. Var det inte så? Vi skulle fly med pengarna. Ja, till Europa! Paris, Rom, Wien. Omgiven av alla vackra klänningar. Ja, chokladpraliner. Viner från Bordeaux. Donna, hon skulle bli känd i Österrike-Ungern. Som hon har pratat om detta. Och jag ska sjunga för kejsarinnan. Ljög för mig. Ja, men är du förvånad? Vem tror du spred ryktet att det var du som bytte ut kulorna? Planen var ju från början att sätta dit Mr. Corps. Eller hans dotter. Ja. Men Donna tyckte det var bättre att sätta dit dig. Ja, då slapp vi dig i hälarna. Vet du? Donna vill se dig död. Barnteater. Vem håller på med sånt? Ja, men det tjänar man ju inga pengar på. Det är bara för amatör. Skrattar ni åt köket? Barnteater!
Barnet med lekande skrattfyllda fötter vill mista sitt skratt om det ström inte fanns. Och den som talar med längtande röster blir tyst. Nu räcker det! Var det här du drömde om? Det är bara en fas. Vad är nästa? Mitt nya liv. Bland Mozartkulorna i Wien. Utan vänner. Utan kontakter. Utan... Jag har min dröm. Okej? Man kan aldrig tvinga en dröm att bli verklighet. Då dör den på vägen. Då dör den på vägen. Fortfarande lika överdramatisk. Du är fortfarande lite elak. Har du kommit för att hämta mig? Ja. Nej. Du kommer inte skjuta mig. Du kommer inte skjuta mig. För du älskar mig mer än du älskar din dröm. Vet du? Jag tror att du har fel, Luke. Du är inte den enda som kan byta skott i en puffra. Kom så går vi. Förlåt. Det är okej. Om man tränger in en råtta i ett hörn så kan det hända att den bits. Jag ville inte att det skulle bli så här. Men det var så här det blev. Jag har tagit så många steg åt fel håll. Och jag har hela tiden känt att det har varit fel. Men alla de här stegen... Jag trodde att hjärtat skulle tacka mig. Sen. Det har inte gjort det. Det är ingen som har tackat mig. Förlåt. Men det är så.
Jag älskar ingenting mer än min dröm. Inte ens mig själv. Hittade du henne? Nej. Var hon död? Ja. Säger du så för att du tror det? Eller för att du vill att hon ska komma undan? Jag tror det räcker med frågor nu. Jag vill veta. Man får inte allt här i världen. Hon är bra i huvudet den där, men lite osmidig ibland. Ja, huvudet är viktigt, Felicia. Men vad du än gör med ditt liv, glöm aldrig bort vad du har där inne. Lungan? Va? Ja. Högra lunghalvan. Ja. Precis. Glöm aldrig bort att du har en höger lunghalva. Vi ses i solnedgången. Det var hjärtat han menade, eller hur? Ja, det var det. Men varför sa han inte det då? Jag tror han försökte. Jaha. Har jag ett stort hjärta? Det är väl så stort som du gör det. Och den är Louis stort hjärta? Ja, det har han. Ett stort, ensamt cowboyhjärta.